Nu har vi kommit till kanske mest spännande avsnittet i vår serie om digitala tvillingar. Vi ska få följa med in bakom kulisserna på Stadsbyggnadskontoret och geodataavdelningen och se hur det går till att ta fram en digital tvilling av en stad. Häng med! Grunden till den digitala tvillingen utgörs av geodata. Geografisk data som beskriver vår stad, eller snarare det vi kan se, den fysiska miljön. Geodata skapas genom staden på en mängd förvaltningar och bolag, som byggstenar som sammansatt blir en helhet, en digital kopia av staden. Från ett tekniskt perspektiv, den digitala tvillingen, bara en stor samling av olika datamängder. Så det första steget är att kartlägga vart de datamängderna finns i staden. Något som vi kallar för dataägare då. Så att Stadsbyggnadskontoret, där vi sitter, är ju en typ av dataägare som har mycket information om byggnader och fastigheter och den typen av data. Men sen behöver vi information om träd, belysning, vägar, marktäcke, och då behöver vi ju sträcka oss utanför vår förvaltning in till exempel trafikkontoret eller Park och Natur då. Stadsbyggnadskontoret ansvarar för att samla in det allra mest grundläggande geodata till staden. Med hjälp av så kallad stereofotogrammetri digitaliseras 3D-geometrier utifrån flygbilder som tagits i olika vinklar mot marken. Informationen lagras sedan i databaser på ett strukturerat sätt enligt en framtagen informationsmodell kallad CIM, City Information Model. En logisk struktur som gör det möjligt att länka samman stadens geografiska objekt med all annan möjlig verksamhetsinformation vi har i staden och därmed skapa en gemensam modell för all stadens data. Så det initiala arbetet handlar om att kartlägga och samla in data, och det försöker vi göra på ett så automatiserat sätt som möjligt då, så att när vi väl har gjort det arbetet så kan vi läsa den här datan varje dag om det skulle behövas. När den datan väl är insamlad så är nästa steg att försöka generera med hjälp av den här datan en så verklighetstrogen 3D-modell som möjligt. För att kunna skapa en 800 kvadratkilometer stor 3D-modell med över 100 000 byggnader har man i arbetet med den digitala tvillingen valt att använda sig av något som kallas parametrisk modellering. En teknik som ursprungligen kommer från dataspelsbranschen och gör det möjligt att snabbt och effektivt skapa stora mängder 3D-objekt, men med en sån variation och detaljrikedom att det ändå ser verklighetstroget ut. Arbetet med parametrisk design och parametrisk modellering har verkligen revolutionerat vårt arbetssätt, och det har gjort det möjligt för oss att skapa virtuella Göteborg i en sån detaljrikedom med ett så pass litet team. För nu kan vi i princip arbeta 10 gånger snabbare. Men för att berätta lite grann vad parametrisk modellering är så kan jag visa här på datorn för er. Och vi börjar med att ladda in våra gatunätverk. Och i det här läget så ser de bara ut som en tunn linje som geografisk data. Men de innehåller också information vad det är för gata och hur bred den är. Och här kan man då lägga på så kallade regler på både vägen och senare kvarter. Och de här reglerna skriver vi i kod. Därefter kan man också som sagt lägga regler på själva kvarteren. Och då kan vi skapa parametriska modeller av byggnader. Och vi har ju såklart tagit det här vidare och skapar också parametriska fasader på alla hus. Vilket gör att man tydligare ser våningar, fasadtyper och balkonger och så vidare. De här reglerna gör det också möjligt för oss att skapa realtidsrapporter. Som visar till exempel byggnadsvolym, antal boende i kvarteret och så vidare. Och de här kan vi också visualisera med olika typer av grafer. Men den kanske viktigaste styrkan med parametrisk modellering och design är att vi sen kan flytta på vägar, korsningar eller ändra storlek på kvarter som i det här exemplet. När vi gör det så ändras hela modellen om i realtid. Och det är ju helt annorlunda än våra tidigare arbetssätt. Så när man väl då har den här 3D-modellen av staden så kan man ju lite förenklat säga att man har en digital kopia på staden. Och det finns en lång rad tillämpningar för en sån kopia som sträcker sig långt ut över stadsplanering. En av de som vi tycker är lite extra spännande är att använda digitala tvillingen tillsammans med en spelmotor. Det finns ganska många naturliga överlapp mellan de två industrierna. Till exempel att kunna utforska en plats med hjälp av VR-glasögon är ju väldigt fördelaktigt när man håller på att planera platsen, för då kan man uppleva den så som den kommer se ut när den är färdig. Man kan också labba med olika våningshöjder i den digitala tvillingen för att se hur skuggor kastas på befintliga platser av nya byggnader till exempel. Eller simulera regn och fotgängare. Man kan även träna självkörande bilar på den här modellen i framtiden. Så att det finns ganska många
dörrar som öppnas av att använda en spelmotor tillsammans med den digitala tvillingen. Och det tycker vi är lite extra spännande del i den processen vi har. Man kan även koppla på något som kallas för API-er, och det är egentligen information som man kan läsa in i realtid i de här spelmotorerna då. Och det gör att man kan till exempel se vart alla spårvagnar, all kollektivtrafik befinner sig i staden, eller om det finns något problem med något av stadens funktioner som man vill kunna reagera på eller hantera på något sätt. Och detta fungerar även bra som underlag för att simulera olika situationer då i förlängningen, så att om det har varit ett kraftigt skyfall till exempel så kan man återsimulera det fast på en annan plats till exempel. Så det finns ganska många olika tillämpningar av den digitala tvillingen i en spelmotor. Och man kan säga att vi hittar nya sådana hela tiden, så det är ett utforskande arbete också, så att vi tycker det är väldigt spännande att se vilka möjligheter det har och i framtiden se vad andra kan göra med tvillingen när vi väl kommer dit. Med en digital tvilling som grund är möjligheterna till tillämpningar oändliga. Men hur ser då framtiden ut? Vad tror vi att den digitala tvillingen kommer att kunna lösa för problem? Och vilka nya affärer kan den skapa? Och kan den ge det svar vi behöver för att ta oss an de stora utmaningar som staden står inför? Det kommer vi att försöka få svar på i vårt sista avsnitt i serien om virtuella Göteborg. Vi ses!